i TV2 så har Rapport just börjat. Här i TV1 ska vi nu äntligen få möta dem. Ronja, Birk och alla de andra i Astrid Lindgrens spännande berättelse Ronja, Rövardotter. 3 avsnitt blir det idag på lördag och om en vecka på torsdag. Och så påminner vi om att text-TV